Ja, just det, ja. Men måste jag säga med den. Snack. Ja, man måste alltså. Man med mig då, om du är så missam. Nej, jag har inte. Ja, men varför det då? Ja, för att... Jag vet ju inte om det är du, alltså, men... Du påstår att jag... Nej, jag bara misstänker jag, alltså. Ja. Men trä på om jag inte då. Nej, men... Jag trä på det. Undersök mitt register. Titta med det här. Jag bara undrar alltså. Ja, saker och ting som man undrar över ska man för fan ta hjälp på. Vad jag säger. Vad menar du med det, Bengt? Titta med det här. Fan vad det här börjar bli tjatigt och ligger där. Mm. Jamen, jag tänkte bara jamen och jamen. Gör någonting åt det här då, eller då? Vadå, vad så fan ska jag göra? Hallå? Nej, men misstänker mig, det kan du. För att möta jävla skit här, det kan du. Det är det enda du kan nu. Ja, men du, säg inte så här. Ulla. Snart gör jag själv i ordning i maten. Vad säger du? Nej, jag hörde, men alltså... Men du har sagt att du är hungrig, alltså. Ja, jag är hungrig, ja. Kan vi inte få mat här någon gång? För fan, eller gider. Ja, men det här alltså. Det är bara det beror på. Ja. Ja, men allmän med då. Slipper du det här, Charles, så kan vi feta någon gång. Kan du skärpa mig? Säg inte så här. Skärpa mig? Är du så skärpa hängande, tycker jag. Du anklagar mig för massa möjlighet. Jag förstår ingenting med det. Det är jag. Du sitter ju bara där. Ja, du ska få mat alltså, men... Ja, jag tänkte säga, anmäl mig. Ja, det är bra. Jag har ordning mat idag, eller då? Ja, men... Jag ska inte... Ja, anmäl mig då, om du är så misstänksam. Jag kan inte anmäla någonting när man bara misstänker det, va? Vad fan ska jag göra för att bli rentvådd här, då? Du kan väl förklara det här då, istället för att bara sitta och tjansa och bli med i vidden. Och bara säga att det är inte jag och inte jag. Hur vet jag det först att inte du? Tack för de orden då. Nu är man ju i verklig knipa nu, eller hur? Nej, alltså. Då är man i verklig knipa, säger jag. Nej, det är man inte! Vad säger man till den här? Tack för era ord. Ja, det är man inte heller. I verklig knipa. Bengt, förlåt, men alltså... Vad ska jag göra här, Regiden? Du ska inte göra någonting här, Nulla. Du behöver inte göra någonting, säger jag här. Ja, hur vet jag det då? Det står Bengt där 45 år. Fan, det blir ju... Det finns väl fler som heter Bengt och är 45 år och som är förfingrade. Men... Flera? Ja, jag menar, det finns väl andra som kan heta Bengt och är 45 år som är, och som verkligen är förfingrade. Va? Ja, alltså... Det där namnet i tidningen, det är ju fingerat. Ja, det är säkert det, men det kan vara det. Ja, men det står ju inte att det är fingerat, alltså. Nej, men tror du att jag på allvar? Varför tror du det, säger jag här? Ja, det... Och hur har jag kunnat komma in i tidningen då? Larm här. Ja, det vet man inte. Som jag sa, då kommer man in i tidningen. Om man gör något rån eller något sådär.
bankrån och sådär. Ja, men Ulla, sluta med det här. Jag vill inte höra mer om det här nu då. Det tror jag vill det. Kan vi förklara lite grann om det här då? Kan vi förklara vad du menar här då? Ja, vad fan ska jag säga då? Vad jag säger så tror de inte. Ja, men jag menar så... Kom med förklaring alltså. Fula larv. Kom med förklaring. Jag skiter i att förklara. Anmäl mig då. Okej, okay, det är jag alltså. Det är jag där borta så. Sluta med det här, säger jag. Det är jag det här, sådär. Sluta med det här, Bengt. Sluta med det här. Där så du. Sluta visa mig över nu. Det är jag det där, säger jag. Har du med mig? Sluta. Lägg av med Bengt nu då. Ja, men tror du inte att jag... Tror inte att jag... Tror du inte... Sluta med det här, säger jag. Bengt! Tror inte mig, säger jag. När jag säger att det... Ja. Va? Om det hade varit jag nu då? Men... Bengt, vad säger du, Gideon? Vad jag säger att jag är så jävla trött på att höra det här. Om det hade varit jag som hade gjort det här då? Va? Du hade ju... kanske inte trott mig. Eller också hade jag tyvärr inte trott mig. Vad säger? Nej, Bengt, alltså. Bengt, tungt, Bengt. Jag hunger också, Nulla. Jag hunger, säger jag. Ja. Ja. Nej, men... Men alltså... Förklara, men nu... Ska man behöva det? Ja. Jag menar, förlåt, men jag ska man vara... Ja, men du vet ju inte om det är jag där eller inte. Nej, men du kan förklara så att jag vet om det du är inte. Om det du är inte. Så det menar du? Ja, men... Vad fan skulle jag få pengar till det då? Nej, det vet jag inte ens. Alltså. Nej, herr domare, det vet inte jag. Jag har inte gjort det där, förstår du. Jag kommer utanför och åkte från jobbet jag bara, sådär. Mm. Ja, det gjorde jag bara. Vad heter domaren? Sluta med det här. Ulla heter domaren! Ulla, ja, men Ulla, jag har inte gjort det här. Jag försäkrar er. Ja, gå fram här och bli bebandad nu. Handla på Bibeln nu. Men lägg av nu, jag har inte gjort det där, säger jag ju. Va? Tror du inte det? Jag lägger där. Ja, men... Förklara! Ja, jag behöver inte förklara någonting här. Ja, tyvärr så måste man det. Vadå? Ja. Tyvärr måste man det, säger jag. Ja, men gör det då, Bengt. Sitta här med dig. Sitta här med dig? Ja, det är så här med dig, ja. Just det, med dig. Sitta här med dig och tjafsa. Det är också en jävla avkoppling när man kommer hem. Men det här är alltså Bengt 45 där, alltså. Jag skiter i det. Förbannad jävla Bengt 45 här. Vad säger? Ja. Jag går med på nerverna där. Förbannad jävla namnet här och åldern och på fingren och tjafsen här bara. Massa onöt jävla tjafs här bara. Nej. Nej, jo, säger jag ju. Det tror du också. Det tror jag nog att du tycker inget synnulla. Det är bara ett jävla tjafs här bara. Helt i onödan. Som inte för någon än. Som man inte har någon alls nytta av. Eller helst någon glädje av, vad jag säger. Nej. Vad säger du här då, eller? Om jag säger mig inte.
okej, jag ska förklara det här då. Jag har inte så mycket pengar att jag skulle kunna få fingret där, nej. Men vadå? Om du hade det, Bengt? Mm. Nu är det inte jag det där. Och jag har ingen tanke på att fingra. Om du hade pengar, så... Mm. Nej, säger jag. Bengt 45 för fingrare. Här. Är det jag det? Jävla tjafs här. Nej, men... Är det jag, säger jag. Anmäl mig då om det är jag. Nej. Nej, säger jag. Anmäl mig, säger jag, om det är jag, vad jag säger. Nej, men... Ja, okej då, vad är det från? Vad säger tjafs? Nej, men... Jag hungrar, Ulla. Jag hungrar, Ulla. Du har väl råd att äta? Du som vill.